Att 4K och böjda skärmar går hand i hand är ingen, inte förvånande för någon. Mer än hälften av de 4K-skärmar som säljs enligt Samsung är just böjda. Här ser vi en range från 65 tum och uppåt där alla är 4K och böjda. Så att det är ingen snack om vilken TV det är som gäller. 4K är all ära, men vad är 4K eller Ultra HD om man inte har material? Här har vi ett antal olika tjänster som finns tillgängliga. Netflix här är väl den som vi förhoppningsvis kan få se i Sverige inom kort.